Hej. Jag heter Kristina Alexandersson och är chef för internet i skolan på .se. Med den här filmen så vill vi ge dig en grundläggande introduktion vad upphovsrätten innebär och vad du som lärare eller elev behöver tänka på när du vill publicera skolarbete på webben eller göra en webbplats eller en blogg och genom att delta i webbstjärnan och i den där bloggen eller på den där webbplatsen använda andras bilder, texter, filmer eller illustrationer. Upphovsrättslagen det är en lag som skyddar framställningar i tal och skrift. Det som skyddas är allt från dataprogram till musikaliska sceniska verk bildkonstverk, byggnadskonst, brukskonst och databaser. Upphovsrättslagen ger den som skapar nåt en bild, en text, en illustration, ett datorprogram en ensam rätt att bestämma hur verket får användas, spridas och bearbetas. Men för att ett verk ska omfattas av upphovsrätten så måste det uppnå någonting som kallas för verkshöjd. Och det innebär att verket ska ha originalitet eller individuell särprägel som ett resultat av upphovsmannens personliga skapande. Den ensamrätt som upphovsmannen får gäller från det att verket skapas och hela upphovsmannens livstid och 70 år efter upphovsmannens död. Det är en väldigt lång tid. Och det gör att det enklaste sättet att förhålla sig till upphovsrättslagen när man ska använda andras material på webben, det är att tänka sig att allt material som du kommer i kontakt med på webben det omfattas av upphovsrättslagen. Det är också en lag som kommer automatiskt på ett verk som skapas. Det är ingenting som upphovsmannen måste ansöka om utan alla verk som uppnår verkshöjd omfattas av upphovsrätten. Vilka rättigheter får då upphovsmannen med upphovsrättslagen? Ja, I lagen skiljer sig man sig på två sorters rättigheter. Dels den ideella rätten, och dels de ekonomiska rättigheterna. De ekonomiska rättigheterna handlar om två rättigheter. Dels handlar det om rätten att tillåta eller förbjuda mångfaldigande av verket. Alltså att tillåta eller förbjuda kopiering av verket. Och sen är det de rätten att tillgängliggöra verket för allmänheten, att framföra det eller visa det offentligt. De två delarna kallas för de ekonomiska rättigheterna. Upphovsrätten innebär alltså att upphovsmannen har en ensam en rätt att bestämma om hon eller han vill att andra ska få kopiera och sprida verket eller om andra ska få framföra det vill säga spela en låt eller sprida den på Youtube. Och Vill du göra det så måste du be om lov först, eller få tillstånd eller köpa rättigheterna av upphovsmannen. Du köp, man kan alltså köpa de ekonomiska rättigheterna eller avtala sig fram till att få använda de ekonomiska rättigheterna. Sen handlar det, den andra delen av rättigheterna i upphovsrätten är de ideella rättigheterna som innebär i korthet att upphovsmannen har rätt att bli erkänd eller namngiven i samband med att verket används. Men i de ideella rättigheterna finns också ett skydd mot kränkande användning av verket eller kränkande ändringar av verket. De ideella rättigheterna måste du alltid förhålla dig till även om, de, även om du utnyttjar möjligheter som upphovsrätten medför till fri användning. För det finns nämligen så att man har rätt att citera. Och Om du citerar ett verk som skyddas av upphovsrätten så måste du alltid namnge upphovsmannen. De ideella rättigheterna kan upphovsmannen inte avtala bort medan de ekonomiska rättigheterna kan man sälja eller avtala bort eller ge andra rätten att sprida verket. Vi till exempel på webbstjärnan, vi gör det med den här filmen. I och att vi licensierar den under en Creative Commons erkännande licens, så får du rätten att sprida verket fritt, bearbeta det så länge du berättar att det är en produktion av .se och webbstjärnan hur ska du förhålla dig till andras verk på internet? Då? Ja, grundregeln är att du bör alltid anta att verket skyddas av upphovsrätten. Och det innebär att du har rätt att citera verket. Och om du gör det, ska du i enlighet med upphovsrättslagen namnge upphovsmannen. Om du vill använda ett helt verk, en bild, en dikt, en film, ett musikstycke så bör du kontakta upphovsmannen och be om lov eller tillstånd för att få använda verket. Men det finns massor med fritt material som du får använda och som inte längre, upp, eh, längre omfattas av upphovsrättslagen. Material där skyddstiden har gått ut. Det får du fritt använda och sprida och bearbeta så länge du i källan. Men det är viktigt att alltid kontrollera hur du får använda material som du, använder, som du hittar på nätet. Sedan finns det ju Creative commons licenserat material som du fritt får använda så länge du följer de villkor som upphovsmannen lagt på sitt verk. Som den här filmen, till exempel. Men vad händer om man bryter mot upphovsrättslagen? Ja, vi på Webstjärna, vi har varit i kontakt med dem som har fått en räkning för att de har använt bilder som de inte haft tillstånd att använda. Det är alltid billigare att fråga om lov innan man använder det. Och det är absolut billigast att använda Creative Commons-licensierat material. På webbstjärnan kan du hitta mer material om upphovsrätten. och Allt vårt material är licensierat under Creative Commons. så Det är fritt att använda och sprida så länge du talar om att det kommer från webbstjärnan.